Hej årskurs 8! Nu ska vi dra igång ett arbetsområde som jag har döpt till Ersätt plasten. Och vad vi ska göra kanske är ganska uppenbart. Men syftet med det här arbetsområdet är att du ska lära dig mer om olika material som du omger dig med i din vardag. Och hur du kan tänka kring det. Vi ska titta på vad plast är, vad det kan vara och vilka alternativ som finns. Och Det här är också ett bra tillfälle att lära sig att använda programmet TinkerCAD, mer om det senare. Med det är ett program för 3D-design på nätet. Så Arbetsområdet går ut på att du ska lära dig lite om plast och att du ska titta i ditt hem eller titta i din vardag om det finns någonting som är gjort av plast Och som du skulle kunna ersätta genom att tillverka någonting själv. Det kan vara allt möjligt från Skaftet på smörkniven eller osthyden kanske någon liten detalj, någon knapp eller någonting. Eller någonting, någonting annat. Det är ganska fritt för tolkning. Jag vill att du ska tänka på vad är gjort av plast? Kan du göra en sån själv som kanske håller längre? Och som är roligare att göra själv. Så det är ett designprojekt och du kommer få träna på att mäta. Och du ska få träna dig på att göra en ritning i 3D. Det är lite det det här går ut på. Men första lektionspasset nu Då ska du följa min lektionsplan Och i det så är det att först titta på den här filmen som du gör nu Och sen ska du fylla i ett frågeformulär på Google Forms och det är som ett litet så här test där vi skannar av vad ni i klassen kan om plast Och sen så ska du få öva lite på TinkerCad Du ska skaffa ett konto där och så ska du få en liten introduktion till hur man använder TinkerCad och sen ska du få leka lite med det. Och sen vill jag också att du redan nu börjar fundera på vad kan du ersätta för någonting som gjort av plast hemma hos dig? Det är det som första lektionen går ut på helt enkelt. Ja, lycka till och hör av dig om du har några frågor.